Hallå igen! Nej, det var orimligt. Tänk så tråkigt det har varit nu, om man ser den här tråkiga bakgrunden. Och jag hade suttit här. Jag sitter här nu, det är så jag menar. Men så tomt det är egentligen. Som trummis så vill man ha något att slå på ju, eller? Till musik, eller vad man nu vill. Och jag är en trummis, jag hade inte klarat det här. Jag hade inte mått bra att se det så här. Väggar, kallt, tråkigt. 1, 2, 3, 4 väggar. Nu har jag bara en vägg, synlig. Men det jag vill komma fram till det är att tänk så tråkigt som trummis om man verkligen hade velat ha trummor och inte kan få det. Det har varit en stor miss. Jag kan säga som så här att det tog många år för mig innan jag fick mina första trummor. Och när jag började spela överhuvudtaget så var det med tomma spannar, tom dunk och så vidare. Och jag satt i mitt rum där, kommer jag ihåg det, och kämpa. Men det är inte alls samma sak, det är som det här tomma rummet. Det riktiga är ändå, när man äntligen har nått en nivå där man äntligen har fått sina trummor. Det är spännande, men det är svårt för många som har svårt med pengar och liknande. Va? Och, man får ta det man har, man får ta begagnade trummor och har man möjlighet att köpa nya så gör man det. Så det är lite det jag har här i trumväg nu. Det har jag haft sen 82, 81, 82 ungefär. Mitt första trumset köpte jag faktiskt begagnad. Jag sparar mina egna pengar för att få ihop de här trummorna. Men jag hade den där kämpaglöden att jag ville börja spela trummor. Inte så här tomt. Vad händer? Inte mycket om man är intresserad av trummor. Eller musik. För musik är fantastiskt. Tillsammans med rytmik och annat fantastiska möjligheter. Så detta här är tråkigt. Säkert för många som önskar att de hade en trumset eller önskar att de hade en gitarr. Som inte är så gamla och inte har liksom möjlighet än att få ihop någonting. Men från det här tomma rummet till mitt mysrum, säger jag, har vi det hållet, ett svart skynke. Nu går det rinnande, va? Det finns bakom skynket här. Intressant. Ska jag flytta fram kameran lite grann? Ja, det kan jag göra. För att öppna upp skynket och se vad det finns bakom. Det som man har kämpat för i många, många år innan det blev till verklighet. Nu ska jag ta och öppna skynket. Först ska jag flytta fram kameran lite. Nu öppnar vi skynket. Sakta. Oh, titta. Liknar något. Tänk så fantastiskt. Att från ingenting till det här fantastiska, roliga livet som trummis. Nu öppnar det skynket helt. Så. Här har vi grejer. Ser inte så mycket. Jag kan kanske försöka zooma in. Jag ser. Ja, man ser att det är trummor i alla fall. Men det är svårt. Går man då närmare? Ja, jag kan ju tända oss. Visst kan jag det. Så.
Så blir det lite mer ljus. Där ser man lite till. Inte mycket, men lite till. Ja, vad jag vill komma fram med här det är att man har kämpat i så många år för att få ihop ett trumset för att kunna lira. Och då har jag rätt en sekund. Det är mitt liv. Jag älskar det här. Musik är livet för min del. Har du gått så länge och häng med så får du höra lite. Ha det gott. Hej då.